to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you want. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah. Mera Häcken som går för ett ledningsmål. Här kommer det! Här kommer det! Dalek Polo! Polo fyller på och han trycker till en volley och BK Häcken efter en oerhört stark start på den andra halvleken gör 1-0. Och Finns inlägget mot i siffror.
Under de första 20 minuterna. En Polo tar det där initiativet. Tränar lite bra där med Dagerstålarna upp igen. Häck på Montaigne. Också han var ju målskytt i mötet här förra säsongen. Polo in i Tern. Tir Mohamed. Ekpolo. Ekpolo. Irandus. Ekpolo. Jermejev till Irandus. Andersson har med. Titel allsvenskan. Och nu stöttar bort den. Jag tänkte om Harberg hade lagt upp den bollen mot Kadidi. Han har fått någonting att bita i. Och med Häcken istället åt andra hållet. Och här är Nilsson. Men... Och där kommer... Jo då, vad heter det? Det är Al-Hassan Yusuf. Yeah.